Eu gostei por Homem ali. Saker om det. 15 saker om det. Okej, 1. Jag är 9. Jag är 9 år så kort ut. 2. Jag gillar att spela blåsa. 3. En bästa som heter Jonathan. Och en bästa som heter Lisa. 4. Jag går i skolan. 6. Jag kommer inte se telefonen. 7. Jag tänker att jag kanske visar